Det var så att vi har ju här Svarens bok. Man kan ställa vilken fråga som helst och så får man svar från Svarens bok. I det här fallet så ställde jag den enkla, simpla frågan: blir det här en bra film? Och då fick jag svaret: det kommer att bli fantastiskt. Det här kommer... Det. Med andra ord... Vi är, behöver inte skriva mer frågor. Vi klarar det här i stort sett. Fantastiskt. Ja, fantastiskt. Nu bara skicka. Det börjar närma sig slut. Vad händer nu? Nu händer följande.